Tja, vi är Jesper och Marielle och vi ska presentera Moonrise Kingdom. Vad handlar egentligen Moonrise Kingdom om? Moonrise Kingdom handlar om 2 12-åringar som rymmer hemifrån på grund av... För att de har ett komplicerat liv. Ja, och de har pratat med varandra via meddelanden. Men de bestämmer sig för att rymma hemifrån, ut i vildmarken. Och de blir kära i varandra sen i filmen. Men de är väldigt känslolösa, om man säger så. Typ, jag älskar dig, punkt. Ja, det är typ så här, jag älskar dig, punkt. Men vad tycker vi om filmen då? Att den var väldigt bra filmad på ett sätt som ingen annan film har blivit filmad på innan. Mm, det är taget på, alltså de står på samma ställe, men det är taget från olika vinklar. Ja. Men det som inte var så bra var att det var väldigt långtråkig. Mm. Det hände inte så mycket i filmen. Och det fanns egentligen ingen handling. Därför får den i betyg. 2 av 5 åsnor! Tack för att ni kollade på den här recensionen av Moonrise Kingdom och hej då! Hej då!